Oj, han tar en flaska med tomtar. Ja, nej, men det är våran. Jag ångrar att ta. Vad fan är det här? Nu fick du några fina julklappar. Det är en skilsmässa av Lisa julklapp. Du skojar. Jag vet inte, varenda sekund utan henne känns som bara som ångest. Gifter igen då. Dra ihop hela gänget. Överraskning. Romance. Fan, du grejer det. Bra med er annars? Ja, alltså, jag har cancer. Och vi ska skiljas. Annars är det okej. Du får jättegärna följa med till fjällen om du vill. Lisa, undrar om du vill lyfta om det med mig. Det har hänt en grej som jag vill att du ska veta innan du väljer om mig. Jag vet att jag kallar dig för kingen i pluggen. Hallå! Du har det käften nu! Det räcker! Det kan ju bli hur fel som helst, allting där nere. Vänta! Jag ska fan inte dö nyfiken. Alltså, nu skulle jag sagt nej. Varför vill du gifta dig med mig då om jag är så jävla dålig hela tiden? Därför att jag älskar dig! Vänta. Känns det inte bra? Ja, men...